Då ska vi avsluta med professor Patrik Lundell som ska prata om mediernas historia och historiens medialitet. Yes. Hörs jag? Inget svar. Någon ska väl nämna att Bob Dylan får Nobelpriset i litteratur. Det är kul. Hej! Ja, hej allesammans. Patrik Lundell heter jag och jag är professor i historia. Min presentation blir inkräktad på kaffet till att börja med och blir något av en pandang till Katarinas om digitaliseringen. I den meningen att jag tror att det räcker inte med att bara kolla just där vi står just nu, utan det är ganska viktigt att kolla var vi stod innan också. För att överhuvudtaget ha en aning om vart vi är på väg. Historia uppfattas ibland som ett slags dekoration, som en lyx som vi kan unna oss om vi har tid och resurser över. Som något som egentligen varken gör till eller från när de verkligt viktiga samhällsfrågorna ska avgöras. Det är en missuppfattning. Historiska perspektiv är i själva verket helt nödvändiga om vi vill ha något annat än en ytlig förståelse av oss själva och vår egen tid och vår samtidsutmaningar. Och det finns bokstavligt talat ingenting som kan ersätta historisk kunskap. Naturligtvis är det så att annan typ av kunskap också är viktig när vi vill förstå demokratins utmaningar, digitaliseringen, när vi vill bekämpa en tilltagande främlingsfientlighet, när vi vill finna ett hållbart utnyttjande av resurser, när vi vill höja människors livskvalitet, när vi vill hantera migrationen eller när vi vill lösa skolans och utbildningens problem. Vi behöver också annan kunskap. Men alla de här begreppen och de här företeelserna, demokrati, rasism, digitalisering, hållbarhet, livskvalitet, migration, skola och utbildning och de processer som de är inbegripna i, inte bara kan utan måste förstås också historiskt. Inget av det här har nämligen trillat ner från himlen, givet av Gud eller naturen. Inget är entydigt och färdigt, utan det är alltihop och helt igenom historiskt situerat. Och därför också möjligt att förstå historiskt. Men det här vet ni förstås redan allihop. Ni skulle ju aldrig drömma om att det inte finns en historisk komponent i hur ni förstår er själva. Både som individer och som medlemmar i ett samhälle. Ni skulle givetvis inte möta Frankrike i VM-kvalet utan att ha koll på hur Frankrike har spelat innan. Och ni skulle inte ta ut ert eget lag baserat bara på ett färskt fystest. Utan ni vill veta vad det är de har gjort innan. Ni är också allihopa mycket väl medvetna om att det i varje politisk diskussion förekommer historiska argument och att varje beslut i gemensamma angelägenheter motiveras och legitimeras också med tolkningar av det förflutna. Däremot verkar inte alla ta det här historiska tolkningsarbetet riktigt på allvar. Och låt mig avslöja en sak. Det är ganska svårt att bedriva historia. Här finns mängder av teoretiska och metodologiska överväganden att göra, liksom mängder av praktiska förhållanden som man måste ta hänsyn till. Och det tar ganska lång tid att utveckla de här färdigheterna. En särskild svårighet ligger i att det språk som vi använder för att komma åt historien på samma gång är helt intrasslat i den historia som vi försöker förstå. Och en annan svårighet är att en annan svårighet ligger i att historien inte ligger färdig i något arkiv någonstans. Den når oss endast genom olika medieringar, vilka i sin tur är underkastade historiskt specifika produktions- och lagringsvillkor. Men missförstå mig inte med detta. Jag menar inte att historia bara kan
och ska bedrivas av sådana som mig och mina universitetskollegor. Tvärtom, historia är alldeles för viktigt för att bara lämna till oss. Och det går att lära sig. Men det tar tid och man måste ta det på allvar. Och om man inte gitter göra det eller av andra legitima skäl inte har tid och möjlighet att tillägna sig de här färdigheterna, så gör man klokt i att lyssna på de som har gjort det. Också det borde vara självklart. Precis som att vi låter ingenjören beräkna hållfastheten och vi låter läkaren göra de medicinska diagnoserna. Själv har jag ägnat mig mycket åt mediehistoriska frågor. Och jag tror att de passar ovanligt bra för att illustrera vad som i själva verket är generella poänger med historisk kunskapsbildning. Ovanligt bra därför att det väl undgår ingen här att vi alla är både mediekonsumenter och medieproducenter, och därför att vår samtid i allmänhet uppfattas som medialt omvälvande. Och säger man att vår tid är medialt omvälvande, då gör man ju anspråk på att säga något om historien och att säga något om en pågående historisk förändring. Men hur omvälvande är det egentligen? Hur snabbt går det? Och vad är det egentligen som är nytt med det nya? Ja, för att kunna besvara det måste vi faktiskt veta lite mer om hur det har varit och inte bara gå lite på hur vi tror eller känner att det har varit. Och jag tror att en av de bästa mediehistoriska ingångarna just nu för att beskriva det historiska perspektivets poänger är kanske fenomenet sociala medier. De flesta vet nog på ett ungefär vad de pratar om när de pratar om sociala medier. Och om vi frågar dem så kan de uppge vilka medieformer och mediepraktiker de avser och någorlunda beskriva på vilket sätt dessa är sociala. Samtidigt är det nog för alla här uppenbart att den här termen är ganska vag och att användningen av den är ganska oreflekterad. Finns det till exempel en skarp gräns mellan sociala medier och andra medieformer? Eller finns det blandformer? Är det bara jag som hör mig själv andas? Jag ska sänka det lite. Tack. Eller finns det blandformer? Finns det en hierarki inom de sociala medierna? Det vill säga, är en del mer och en del mindre sociala? Finns det historiska övergångsformer? Eller är de här sociala medierna ett resultat av en innovation? De medier som inte är sociala, är de asociala? Och gäller det i så fall för alla medier före vår egen tid? Termen sociala medier är starkt värdeladdad. Den antyder något positivt och frigörande. Enorma pengar investeras i de sociala medierna. Politiska intressen gör vad de kan för att utnyttja dem. En bra historisk parallell till det här begreppet är begreppet den tredje statsmakten, som började användas under förra halvan av 1800-talet. Det betonar förstås en specifik sida av journalistiken, nämligen dess demokratiska och maktgranskande funktion. Om vi istället betraktar journalistiken som en bransch som gör allt vad den kan för att sälja annonsutrymme så dyrt som möjligt, då ser vi den på ett annat sätt. Och på samma sätt understryker ett begrepp som sociala medier vissa kvaliteter och verkar för vissa institutioners intressen. Menar vi att det sociala handlar om mediers påverkan på de sammanhang som vi människor ingår i, på hur vi beter oss mot varandra, då är det lätt att slå fast att alla medier alltid är sociala medier. Det går liksom inte att tänka sig medieformer som inte är sociala. Men de är det på olika sätt. Människors bruk av olika medier i det förflutna har format vad vi uppfattar som privat och vad vi uppfattar som offentligt. De har styrt hur och vilka gemenskaper som har uppstått. Det sociala kan här förstås som någonting som händer utanför medierna. Men där den sociala interaktionen är beroende av den här medieanvändningen på något sätt. Bruket av olika medieteknologier har till exempel historiskt fått förklara uppkomsten av nationalismen under 1800-talet. Det vill säga de föreställda gemenskaper vars yttersta konsekvens är att vi är beredda att dö för människor vi inte känner
så länge de tillhör samma nation som vi. Och det här började förstås redan med formerandet av nationalspråken från 1400-talet och framåt, i sin tur helt beroende av boktryckarkonsten. Och är inte detta socialt om något, så vet jag inte vad som är socialt. Men man kan också uppfatta det sociala som snävare, som interaktivitet eller deltagande i och genom olika medieformer. Man kan se det som det avgörande. Men då borde vi ju kalla till exempel brev och telefoni för sociala medier. Och det är ju ganska gamla medieformer, särskilt brevet. Någon invänder kanske att de här exemplen så handlar om kommunikation mellan två eller i alla fall få personer. Sociala medier, säger ni kanske, måste röra sig om fler personer. Men brevläsning var i långa tider en kollektiv aktivitet. Den som skrev ett brev räknar helt enkelt med att det läses upp högt i olika sammanhang för många personer. Och en telefonkonferens kan vi väl jämföra med ett nätforum. Och duger inte det här i omfattning så att säga, så kan man titta på tidningarnas insändare som en typ av interaktiv masskommunikation på gräsrotsnivå. Och insändaren har historiskt sett utgjort en väldigt central del av tidningspressen ända sedan, ja, så länge det har funnits någon tidningspress. Och tidningspressen för övrigt under 1700- och 1800-talen har i själva verket förstås som villkoret för uppkomsten av en politisk offentlighet överhuvudtaget. Det blir inte så mycket socialare än så heller, kan jag tycka. Hastigheten har förstås ökat över tid. Men blixtsnabb elektronisk kommunikation över stora avstånd är ju faktiskt mer än 150 år gammal. Så det här nya har varit nytt ganska länge. Och det verkliga brottet inträffar nog på 1800-talet. Men först den elektriska telegrafen och sen telefonen. Och det här gäller också själva upplevelsen av att leva i en medialt omvälvande tid, i en medial revolution. 1800-talet är helt nedlusat av mediala svindelkänslor. Allt som var fast tycktes förflyktigas. Så kanske handlar det här i själva verket om en gradskillnad i fråga om mediebruk, i fråga om utbredning, omfattning och räckvidd. Och i så fall så är det kanske så att begreppet sociala medier döljer mer än det förklarar. Vissa specifika nätburna plattformar är liksom inte grejen. Utan grejen är att vi bör vända på det här resonemanget. Inga medier är sociala medier. Det är liksom inte teknologierna i själva som är sociala, utan det handlar ju om hur vi människor använder de här. Hur, när och i vilket syfte vi umgås runt i, med och genom de här medieteknologierna. Teknologierna spelar förstås roll. En tidning möjliggör vissa praktiker, en tv andra praktiker, en runsten andra praktiker. Men det är inte de här teknologierna i sig som skapar olika typer av socialitet, utan det är hur vi faktiskt använder de här. Och hur vi använder de här teknologierna, det beror på hur vi föreställer oss att vi kan använda dem. Hur vi ska använda dem eller hur vi bör använda dem. Och allt det här formas mycket av vårt språk och våra historiska erfarenheter. Väl så mycket som av teknologierna i sig. Avrundningsvis, eller hur? Det hinner jag. Varför kan vi ju fråga oss. Är det viktigt för vissa att skilja ut några medieformer som just sociala? Och dessutom bestämt hävda att de står för något nytt och revolutionerande. De företag som ligger bakom dem och deras annonsörer gynnas förstås av att sammankopplas med det förment nya och unika. De spelar på allt från innovationskraft och ungdomlighet till politisk och social potential. Företag och myndigheter, inklusive universitet, som är aktiva i sociala medier får sedan del av den här nyhetens retorik. Såväl företag som myndigheter gynnas av att närvaron på de här plattformarna upphäver gränserna
både mot ren reklam och explicit myndighetsutövning. Och dessutom då hoppar över ett besvärande mellanled i form av oberoende granskning. Journalister som är verksamma i gammelmedier, de hävdar sin professionella särart och de vill inte sammanblandas med de sociala mediernas amatörism. Så därför underblåser också de idén om de sociala medierna som något annat. För om drömmen om den här totala deltagarkulturen och en kvalificerad medborgarjournalistik går i uppfyllelse, då är ju den tredje statsmakten överspelad och journalisterna arbetslösa. Och från vår egen forskarhorisont kan man ju konstatera att om de sociala medierna revolutionerar vår värld, då är det ju jätteviktigt att vi får massa pengar så att vi kan forska om de här revolutionerande effekterna. Men också användaren av de här sociala medierna. Från vanliga brukare till entreprenörer av olika slag upplever ett mervärde i att vara en aktiv del av ett slags revolution. Och om man då som historiker ifrågasätter det omvälvande och distinkt nya med vår tids medier, då blir en del människor närmast personligt provocerade och uppfattar det som ett ifrågasättande av deras identitet helt enkelt. Och det här tänker jag understryker, om man tänker efter lite, min poäng. Språket som är indränkt i historien spelar roll och historien ger nödvändig mening. Tack så mycket. Tack så mycket för ett intressant inlägg som anknyter lite grann till den föredrag som Katarina höll här för en liten stund sedan. Vi ligger lite efter det fika som väntar, men några frågor har vi tid med. Ja, en fråga eller en reflektion. Jag tänkte på detta med närvaron till på sociala medier. Det är någon sorts brandingkultur, att man sin eget varumärke som man jobbar med. Jag tänker på att du sa från länkar efter förbindelsen bakåt. Sven Stolpe skrev i någon bok att han läste 6 tidningar om dagen, 2 romaner, och han läste, tror jag, 6-7 rader. Han beskrev hur han läste så effektivt. Och det var något sätt, han gjorde ingen akademisk karriär, man var ju väldigt närvarande socialt. Mm. Hans barnbarn Alex Schulman har ju också gjort sig väldigt närvarande. Och så tänker jag på mina egna kollegor inom universitetsbiblioteksvärlden, där några twittrar frenetiskt, men det är inte alltid, det blir ett stort brus. Själv twittrar jag inte, jag har ett twitterkonto, men jag gör det inte, för jag tycker att det skapar väldigt brus, och vad ska man orientera sig i? Vad en känsla av att man pratar, man lyssnar desto mindre. Man sitter på ett föredrag och så twittrar. Jag skulle kunna twittra att om att nu säger, är du kritisk till sociala medier, så vidarebefordrar jag det. Ja, för mig så skapar det en utstörning av den egentliga förändringskraften, att man tror man gör förändringar där, och att det mer är en sorts del i en rekryteringsarbete där man ställer upp sig, visar upp, titta här vad aktiv jag är. Och man byter Facebook var ett tag. Nu är Facebook väl ute, Twitter väl fortfarande, men snart är det något annat. Mm. Ja, jag vet inte om det är en fråga, men är det ett redskap för egna förhärligandet lika mer än socialt medium? Ja. Till exempel Twitter, som jag tycker fortfarande är det jag funderar mest på. Ja. Ja, en kort kommentar bara. Mycket anknyter väl till det som Katarina kanske mer håller på med. Och samtidigt, poängen här är ju inte att det var så mycket bättre på Stolpes tid. Utan det fanns det ju andra. Och det här i själv iscensättningen är ju inget nytt fenomen som sådant. Ja. Och just när det gäller Sven Stolpe kanske det är många som skulle ifrågasätta hur mycket han tog till sig av det han läste. Ja. Vi tvingas sätta ett streck där på grund av tidsbrist. Och tackar Patrik så hemskt mycket för ett mycket intressant föredrag. Tack så mycket. Tack. Tack. Tack så mycket.